Ja, gott folk, välkomna till en ny video. Jävligt kul att ha just det här. Och fan, idag är det fredag igen. Nu är det exakt en vecka sedan jag startade min death. Och jag tror det var en nice bil, så var det en moppebil. I alla fall, det är dags för en ny säsong? Nej, det är ett avsnitt av min lilla serie. Det känns fett lalligt, så här. Jag kan inte kalla det för serie, det är lalligt som fan egentligen. Men skitsamma, nu har det gått en vecka, efter en vecka. Det går helt okej, om jag ska vara ärlig. Jag kommer snacka lite mer om hur det går och så vidare längre in i videon. Det vi ska göra idag, jag ska köpa en ny telefon. Jag säger inte vilken här, det får ni se alldeles strax. Och sen ska vi dra gymma. Och vi tänkte typ dra till Täby faktiskt, för deras sats där ska tydligen vara rätt nice, vi gymmar på sats. Så jag är kort överallt i Stockholm, så vi vill testa lite nytt. Och så ska jag köpa telefonen där borta. Så blir det ju sjukt nice, så vi rullar dit nu, häng med. Ja, vad ska du ha i salladen då? Nej men jag kör lite såhär, vad heter den här ens? Jag måste kolla den här. Det heter... Svart quinoa-linssallad. Ja, det är ganska, det är bra, lite såhär proteiner och grejer, lite sallad, bam bam bam, skitgott. Nej, det är inte gott, men det funkar, okej. Avokado. För att få lite nyttiga fetter, det är bra med avokado, inte överdrivet mycket, men vi tar lite till kanske. En klump där. Här har vi egentligen det vi är här för. Kyllingen liksom. Protein. Den här smakar gummi, så det rekommenderar jag inte. Men den är helt ok ändå alltså. Helt ok, men mycket gummi som sagt. Men det är den här thai-kycklingen då? Ja, exakt. Nu har jag kollat ut att tzatziki är inte jättedåligt. Alltså det är i alla fall inte gräddsås eller majonnässås. Nej, det precis. Finns ju värre grejer. Ja, alltså det vore nice om det fanns en sweet chili här. Ja, det är grekisk yoghurt liksom, så det är inte jättefarligt. Nej, exakt. Och så lite gurka, liksom, lite grönsaker man då. Nej, okej. Okay. Jag ska gymma nu också så här, så vi tränar bort allt typ, säger vi. Då har vi det. Nu är jag typ klar. Jag ska inte ha mer egentligen. Åh, tjena. Ta aldrig den högst upp. Man tar den näst högst upp. Någon har fingrar på den här, 100%. Nu ska du käka lite lunch här, jag vet inte, vad är klockan ens? Har någon koll? Ja, den är halv två. Halv två, men då blir det ganska perfekt. Fem i två är det nu. Nej, va? Min klocka är fel. Vänta, vad är era klockor? 13.53. Oh jävlar, min klocka Daniel, är fel. Daniel, din klocka är fel. I alla fall, jag ska käka lite lunch, det var det jag köpte. Lite gatt, alltså jag vet inte, det är helt okej. Jag ska gymma snart, så det är så här nice. Jag kör inte liksom någon så här värsta därför. Jag har käkat det här till lunch två gånger i veckan, sen käkar lite makrill, en bar också. Och sen kör vi Nocco på det, för det ser jävla fint väder, jag är törstig och det är bara jävla gott liksom. Jag bet säga det, för han sitter bredvid. Om han är med då behöver man inte säga det. Okej, det är sant. Ja tack. Någon springer där. Yo! Yo, all right, vi är inne nu i Täby Center och vi bara chillar golv, bara bam, bam, bam. Vi ska hitta webbhallen nu här, det är ganska stort här. Så vi ska hitta webbhallen, köpa vår telefon. Din telefon. Min telefon, du vet den här är typ urladdad, jag laddar nu. Så jag behöver mer, jag har 33%, så jag behöver mer batteri. Så jag känner såhär, istället för att köpa en laddare och ladda, då köper jag en ny telefon istället. Men det är kul att komma till landet ingenstans. Det är typ, det här är andra gången jag är här. Jag har aldrig varit här, jag vet inte vart det är. Det är så, det är inte så långt egentligen, men det är typ såhär, man... fort med den där, men det där har vi gjort en jävla snabbtåg nu, vi hoppar vid Djursholm och allt det där, det är kul. Ja, så det var fan rätt soft. Alltså jag måste kolla snapkartan för att hitta. Det är så, och jag måste pissa, jag är fett pissnödig. Du måste också pissa. Du måste också det. Vi drar pissa. Ska vi pissa kors? Vi drar pissa. Ja, du drar vatten som Täbykatten. När det gått på dass, tvätta varje dass. Var inte snål med Täbykatten. Hur gör man då? Ah! Men jag är inte pissade. Nej, just det. Ah, vi har träffat lite King så här. King! King! Ja, de vill vara med i vloggen så de tvingar mig. Tjena, men när Samuel tar hand om susen här så väntar vi på luren för de skulle ta ut den ur säkerhetsskåpet. Det tar typ 10 minuter så... Ja, det tar lite tid. Nu har vi dock fått höra av grabbarna att sats här är pisslitet. Det är inte säkert. Det är inte säkert. Hans brorsa gym här och han sa att det var rätt litet. Jag har så här höga förhoppningar för jag har hört att det är ett bra gym. Min polare Garry, han sa att han var gym här på sats vid Täby här häromdagen. Han sa att det var rätt nice. Han bara, du borde dra dit och göra en video typ någon dag. Så jag typ, det är fredag då, sluta tidigt, varför inte dra dit liksom? Och ändå köpa min lur här. Men fan, jag blir missnöjd om det är dåligt. Eller du har inte ens sett gymmet än. Det kan ju vara missnöjd. Det var inget mer va? Ja, alldeles. Okej, skit bra. Tack så mycket. Har en ny telefon, boys? Nej, Five. Vi skiter i hypen. Ja, vi ska ha en alpsyn nu. Hur många lotter har du? 6 stycken. Åh, oh, nej, han öppnade åt något. Alpstig! Nej, alltså, vilken jävla konung. Vad är det? Det är en karre. Lägg fram brickan också. Ja, ni kan behålla den om ni vill, alltså jag behöver den. Nej, du ska ha den, Jag ska faktiskt gymma såhär, det kan behövas. För jag drack en Occo precis, kommer ju fan dag och fint typ. Ja, tack! Oj, tjena! Oh. Nej men nu tänkte jag så här, unboxa telefonen här. Kolla, den här telefonen har jag haft så jävla länge nu och det är dags för nu. Wow!
Wow. Och nu får ni laddar också. Nice. Slipper. Jag fick tillbaka den idag. Va? Ja, men sen har jag en spänn också. Okej. Wow. Wow. Nej, just det, det är fan ingen knapp här nu. Kan jag lyssna på musik? Nej, det är inte du kan så. Inte det. Okej. Har du inte kollat upp sånt här? Nej. Kan jag inte? Okej. Nej, det kan jag faktiskt inte. Jag trodde de hade så här varit coola och ändrat lite. Hej, tjena. Ja, men vi, vad fan... Jaha, svep. Ja, vi har några fler grabbar som säger att SAS Täby suger. Ja, det är helt okej alltså. Det är ganska dåligt. Det suger, ja, helt okej. Men jag tror vi kör Täby ändå, va? Ja, men nu är vi här. Vad fan? Vi testar. Hur mycket ska ni pumpa då? Hur mycket? Det är tyvärr så att de har bara 40 kilos hantlar, så att Samuel kan inte curla idag. Fan, jag får typ... Kan jag curla er typ? Ja, fast ni väger fan 30. Fan. Nu ska jag köra armbrytning mot Mr. Ludde. Ludde, jag spelar Minecraft man. Ludde 554. Ludde 554, jag spelar Minecraft med han för typ såhär 33 år sedan. Klara, färdiga, kör. Ludde kommer pressa. Kom Ludde. Samuel, what the fuck? Jag håller emot dig. Nej, det ser bara det här är så bara, det här är pinsamt. Det här är bara att defenda. Vad lyfter du för vikter på gymmet? Nej men kingen alltså. Bra match, bra match. Stark jävlar, 15 bast liksom, vad fan. Ah, jävlar. Alla måste vänta med. Ja. Det står en king här bak, jag ser han. Nej. Jag la upp en bild på Instagram igår. Så sa jag såhär, men jag vill resa någonstans här. Vart borde jag dra någonstans? Och då en grabb som kommenterade till trappmaskinen. Och han fick typ 40 likes på den kommentaren. Så jag tänkte så här, fan, nu har jag dragit till trappmaskinen så då kör vi liksom. Det var hit jag skulle dra och jag kände så här, det är faktiskt helt rätt. Jag går på en diet när jag deffar och då är det bra att gå till trappmaskin. Så nu kör vi. Fan, kommentera nästa ställe jag ska dra till. Kanske vi löpa annars någonting, ingen aning. All right, vi värmer upp lite, vi kör armar idag. Så vi kör lite triceps här nu. Och ni kanske tänker, vad med Samuel Karin där innan passet? Så det fanns en trappmaskin nu, den blev upptagen nu. Så vi, om den är ledig så kör jag efter passet. Annars så typ löper väl någonting efter passet, cyklar någonting. Typ såhär 10 minuter och kvart. Men då, om jag inte kör innan, då måste jag köra länge sen efter. Förstår jag menar? Jag kan sitta bredvid och kolla på. Ja, ah, okej. Okay. Äter dina popcorn och bulka. Ja. Medan jag deffar. Ja. Ja, ja, ja. Hey, at the start people doubted I would make it this far, but I'm proving them wrong. Everybody criticized and they hated on me, but I just stay strong. And no matter what I heard them tell me. Should we buy some curls? Ja, det är exakt. See the past through a flashback, back to the days when I didn't have rap. But nowadays, bitch, I'm all about that. Back to the days when they didn't call me abstract. No dreams or shit to do, just to get up and that his skies will blow. Wishing I could live in a flashback, but I'm on a mission now, so I'm about that. Take me back to when time didn't matter. Vad händer? Nu typ gymmat ganska länge. Jag kör magen nu, jag är klar med armar. Jag kör typ 3 bicepsövningar, 3 triceps. Mitt hår är coolt. Ja. Säger vi? Eller inte? Nej men nu kör jag lite mage, alltså vanliga magrutinen. Om ni inte vet hur den ser ut så är det bara kolla på min senaste gymvideo innan den här. Som är upp förra veckan. Och vi tänkte upp sig nu snart, kör lite cardio i slutet men... Det är bra. Kingen. Vi träffar Abber, riktig jävla King Kong som har blåat upp på YouTube alltså. Ja. Han är helt sinnes. Alltså vet, han ligger upp tusen plus i alla fall. Ja men typ, du ligger på 2000 viewers ibland när du streamar. Ja, han är jävlar sjuk. När han streamar Fortnite. Nej men Abbe bor i Täby så vi bara, han varför inte bara träffat. Så min story alltså bara, vad gör det här liksom? Nej men fan vad nice. Vi ska rata gymmet. Okej, vi ska rata det gymmet. Det var bättre än vi trodde. Ja. Alltså folk typ såhär bara, det är fett dåligt här grejer. Jag tyckte det var rätt bra. Alltså jag brukar köpa på Värmdö. Och tjena. Tja, hur är det läget? Ja det är bra, det är bra. Kolla. Kan man ta med den där? Ja, absolut. Jag såg din story, jag bor bara typ 5 minuter då. Jaha. Tog bilen med farsan. Nej. Jo. Åh jävlar, jag vet inte jag ska dra. Nej men alltså, jag tyckte faktiskt gymmet var bra. Men grejen är att folk hade sagt innan att det var dåligt här och att det var bättre på Danderyd. Så jag fick vi höra av folk här att Danderyd är sämst och det är bättre här. Ja, så det är lite förvirrande. Ja. Men det var nice, det var så asmycket öppna ytor. De hade riktigt bra ryggmaskiner, alltså såna här som man bara slänger på lite kakor och kör. Så det var typ nice. Och alltså jag brukar köra på Värmdö och jag tycker inte det är nice gym. Så det här är, jag tycker jag är mycket mycket bättre. Men det är kul att testa nytt, jag vill typ testa alla sats i hela Stockholm. Jag har testat väldigt många nu. Dock, vet du vad, jag streamade häromdagen och då var en grabb som skrev: tja Sampe, jag jobbar på ett gym i Södertälje som är helt nyrenoverat. Som var det hette, jag sökte upp det och det verkar typ som gymmet Stockholm 2.0. Och han bara, han sa, vi får dra dit och filma för ägarna och allting. Så ska vi köra det?
Hej. Vad tycker ni? Kommentera i kommentarsfältet om vi ska dit och filma fet gym. Det kanske blir nästa sån här episode. Ja, men jag vill typ såhär, och jag vill typ såhär börja testa gym och typ såhär rate dem, helt ärligt. För det är asnice. Om ni har ett gym eller äger ett gym eller såhär känner någon gymägare, skriv till mig Instagram DM och om vi kan komma dit och filma så kan vi säkert göra det. Jävlar, vad luktar det? Ja, doftar. Nej, det doftar. Doftar. Det doftar halloumi, grabbar. Nej, håll käften. Halloumi. Det är halloumi. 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 Det är helt ärligt, vi bara går här, vi bara känner en doft av grillning och jag känner alltså helt ärligt nu, det luktar, det doftar Weber. Det är någon här som har Weber, jag vet inte vem det är. Om någon, alltså det, kommer vi dela med sig lite god mat. Men alltså, liksom. Kan någon bara kommentera i kommentarsfältet om det var du som så här grillade, så får du en follow. Amen. Han ska ha sitt fredagsgodis. Ja, ja, fan. Vad blir det? Det blir inte alls möjligt alltså. Jag har avundsjukt. Ja, jag kunde äta sån här god grej, men tyvärr. Jag kan. Det är sjukt. Sen smiley. Nu säger vi då, vi lämnar. Vi ska då. Ha det bra. Vi ses. Ja. Vi spelar Fortnite kväll, du boostar mig. Ja. Ha det bra, man. Vi ses. Ses. Ciao. Okej, det där tåget eller vad fan det är som vi ska åka hem med. Det går om typ 2 minuter och de bara, shit, vi måste ta en bild till Instagram. Det är fredag den 13. Jalla, jalla, jalla. In och likea. Wow. Det här är behind the scenes. Ställ dig. Du ska inte med. Ja, jag med. Ja, men, ja. Alltså det är alltid när jag söker tunnelbanan. Jag får aldrig följa med. Nej, visst. Jag skojade inte. Jag var seriös. Hallå. Juda, hallå. Men kan du swisha 180 lök? 180 lök? Ja. Får jag komma med då? Mm. Bil. Ja, men bästa. Vi tar 28 hela rör. Damn, all right, folk, nu är det typ, vad är det, lördag? Det är lördag, klockan är 18.57. Jag har redigerat hela vloggen, det här är sista jag lägger in nu. Jag drog hem igår och jag käkade lite middag och sen så gick jag live på Twitch, streamade lite Fortnite och så vidare. Så gick jag la mig, sov typ så här 12 timmar nästan, helt sjukt. Jag sov så jävla länge, asskönt var det. Från torsdagen till fredagen sov jag typ 2-3 timmar under hela natten. Det var hemskt, men det var nice och så här, ta i kapp sömnen lite tror jag. Men vad jag gjort idag, jag har inte gjort ett skit, jag tror ingen bryr sig heller, tjena. Men jag pratade inte så mycket om hur det går med defen i videon. Men nu spammar någon på snap här, vem fan är det? I alla fall, defen, hur det går och så vidare. Det går helt okej om jag ska vara helt ärlig. Ingen så här, wow shit, det går asbra. Och det går inte dåligt heller. Grejen är så här, jag jämför mycket med hur det var innan. Jag käkade hamburgare minst en gång om dagen, jag lovar. Det var, ja, en gång om dagen, minst. Det var Subway, det var kakor. Det var, jag vet inte, det var bara mycket skit helt enkelt. Det var chips ibland, rätt ofta. Mycket såhär dipsåser och så vidare. Ibland godis, men inte ofta. Lite då och då kanske det blev någon, lite alkohol, kanske inte jättemycket. Och det är inte bra alls, det är, eller just så här ren alkohol, bara rent. Det är inte så jättemycket kalorier, men liksom så här bärs och sånt där, cider, det är inte nice alls. Nu, alltså jag ska ju vara nykter liksom hela månaden nu. Jag ska inte, alltså man kan festa nykter. Jag kommer säkert dra ut någon kväll och sådär med mina polare om de vill dra ut. Det är inte så att jag bara kommer sitta hemma nu varje helg och inte göra ett shit. Men jag kommer följa mig ut, men jag är nykter. Det har varit liksom de senaste gångerna också, typ senaste 3-4 gångerna också. Det går att festa nykter, jag skulle också. Men i alla fall, jag jämför mycket med innan, typ som på Teneriffa, där var det bara överdrivet. Det var pizza, hamburgare, det var munkar, det var godis, det var allt. Allt, det var bara skit. Jag tror inte det var något nyttigt jag åt eller drack under hela resan. Helt sjukt. Jag jämför med det, från att äta pizza, hamburgare och allt sånt där skit till att äta kyckling, ris, broccoli och bara dricka vatten. Tonfisk, det är makrill. Och om det är sådana grejer, avokado och så vidare. Det är väldigt stor skillnad. Ägg, vi har gröten och sådär. Det är jättestor skillnad bara där på kosten. Sen så kör jag ju mycket gym då. Jag gymmar inte på 2 veckor där liksom. Och sen så kör jag även lite kondition. Jag har varit ute och löpt idag, kör intervaller och så vidare i typ så här 30-40 minuter. Det måste bli skillnad känner jag på grund av det. Alltså jag växlar om helt nu. Men, det här såg faktiskt inte jag till er. Men jag hade lite såhär i baktanke liksom att jag kan inte gå från att ha ätit sådär och min magsäck är ju typ så här jävla uttöjd till att liksom den ska krympa så här. Eller ja, den är typ så här. Men vem fan bryr sig, ni fattar. Och jag måste trappa ner lite så här, lite sakta liksom, sakta men säkert. Och det har jag faktiskt gjort. Jag vet inte, mina portioner, i alla fall till lunch, har varit ganska stora nu den här veckan, första veckan jag deffat. Och det är för att jag kan inte börja direkt med att ha så här miniportioner och inte äta ett skit, det går inte. Så den här första veckan bestämde jag faktiskt ändå långt innan att jag ska inte ha en värsta dieten första veckan. Det kommer andra veckan, tredje veckan och fjärde veckan. Så
från och med nu och framöver, då är det hård diet som gäller. Men den veck som har varit nu så har det varit rätt chill def. Inte jättechill direkt, men ni förstår vad jag menar. Det har varit lite sås och sådär. Inte benäs och sånt där, men alltså, jag menar liksom såhär sweet chili, tzatziki och sånt där. Det är ändå okej sås liksom. Ja, och sen har jag gymmat nu. Jag började för exakt en vecka sedan. Eller ja, det var väl, jag började väl på, en fredag eller lördag, vet jag inte. Jag tror jag gymmat 5 gånger tror jag har varit på gymmet nu. Senaste veckan. Jag tror det var 5 gånger. Jag gymmade igår så det armar fett mycket träningsverk. Och idag är det vilodag. Och då var jag ute och löpte. Och det är det jag sagt liksom. På mina vilodagar då löper jag. Dock det är ganska svårt när jag går i skolan. För jag är så jävla trött. Jag börjar liksom 8 som varje dag och slutar såhär 4. Ja det är sjukt. Det är sjukt. Så då hinner jag inte såhär löpa och så vidare. Eller jag hinner men det är så här, jag orkar inte. Det är helt sjukt. Det är typ så. Därför går helt okej. Jag har gått ner. Jag säger inte mycket men det får ni se sen. Och jag kommer säga det sen och så vidare. Men det går helt okej och nu blir det bättre. Så de här 3 veckorna, nu är det bara bam, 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 bam. Det är helt sjukt. Så det är ungefär så det är. Så det är det som jag undrar liksom. Så nästa vecka, nästa helg, jag vet inte när. Det kommer bli som en serie liksom. Det kommer liksom en episod varje typ helg. Jag tror det blir söndagar eller typ kanske måndagar. Men jag tror det är söndagar typ. De kommer komma ut varje helg nu. Så det är 2 avsnitt till efter det här liksom. Ja men som det vill lite så här följa min def-serie typ. Men gott folk, håll utkik på min Snapchat, lägg till med det Samuel STRO och följ mig på Instagram, SampeVTO, där lägger upp Instastories och Instagrambilder om hur det går med defen, inte bara hur det går med dieten, aka defen, även annat också allmänt, lägg till mig, det kan vara bra att ha med där, kul, som fan. Jag vet inte, jag är ganska tråkig tror jag, ingen aning, vem bryr sig, lägg till mig i alla fall, vi syns och hörs i nästa video, god folk, ha det fett, jävla bra, bum, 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 ja.